Låt oss slå upp till första Korintierbrevet. Ska vi fortsätta med kapitel 10. Kapitel 10, vi läser vers 1-13 denna söndag. Vi ska inte predika alla de verserna, men vi läser från vers 1 till vers 13. Vi ska börja 10:e kapitlet nu. Så följ med era biblar, så läser jag högt från Svenska folkbibeln 2015. Bröder, jag vill att ni ska veta att alla våra fäder var under molnskyn och att alla gick igenom havet. Alla blev de döpta i molnskyn och havet till gemenskap med Mose. Alla åt det samma andliga mat och alla drack det samma andliga dryck. De drack ur en andlig klippa som följde dem, och den klippan var Kristus. Men de flesta av dem hade Gud inte behag till, utan de föll och låg utspridda i öknen. Det som hände dem har blivit ett varnande exempel för oss, för att vi inte ska ha begär till det onda som de hade. Bli inte heller avgudadyrkare som några av dem, som det står skrivet. Folket satte sig för att äta och dricka och reste sig för att roa sig. Vi ska inte heller begå sexuell synd som några av dem gjorde. På en enda dag föll 23 000. Och vi ska inte fresta Kristus som några av dem gjorde. De dödades av ormar. Klaga inte heller som några av dem gjorde. De dödades av fördärvaren. Det som hände dem är exempel, och det skrevs ner för att varna oss som har världens slut in på oss. Därför ska den som tror sig stå, se till att han inte faller. Ingen annan frestelse har drabbat er än vad människor får möta. Och Gud är trofast. Han ska inte tillåta att ni frestas över er förmåga. Samtidigt med frestelsen kommer han också att ge er en utväg så att ni kan härda ut. Amen. Så kapitel 10, det är den sista delen, det sista kapitlet i de här tre kapitlen som handlar om temat den kristnes frihet. Vi har skådat i de två föregående kapitlen, i kapitel 8, om korintiernas dilemma med köttet som offrades åt avguda offer och man fick göra med det. Och sen såg vi förra kapitlet som just avslutat Paulus själv uppoffrande exempel från sitt eget liv, från sin apostlatjänst. Nu kommer vi då till konklusionen, eller till avslutningen, sammanfattningen här i kapitel 10 om denna lära, den kristnes frihet. Och vi ska inte avvika allt för långt där vi slutade förra gången i kapitel 9. Paulus gav oss där i slutet på kapitlet en lista på fyra punkter hur man kan vara en användbar tjänare i Kristi tjänst. Och han tog sig själv som exempel. En illustration från idrotten, så visar han att löparen på arenan springer inte bara för att springa, utan för att vinna priset. Och det är den första punkten, att vi måste vara beslutsamma. Vi kan inte bara börja på ett lopp och ett arbete och inte avsluta det, lämna det halvvägs och aldrig komma i mål. Och den andra punkten han sa där var att vi måste ha disciplin. Alla som tävlar har disciplin. De tränar, de förbereder sig för det lopp de ska delta i. De måste ha disciplin, samma sak med den kristne, i sitt arbete för att komma i mål, för att inte arbetet ska lämna halvvägs, halvgjort. Så måste du ha disciplin. Den tredje punkten är att detta arbete kräver målmedvetenhet. En löpare på arenan måste veta var målet är, annars går det väldigt illa. Och en boxare kan inte bara slå i tomma luften, då kommer han aldrig att vinna. Samma sak med en kristna, måste veta vilket mål Gud har kallat oss till. Hans ära. Så att vi inte slösar våra krafter, förbrukar dem på obetydliga saker, sånt som är irrelevant för vårt arbete. Och sen till sist, den sista versen i förra kapitlet, var att Paulus vill att vi i detta arbete ska komma ihåg risken med att bli diskvalificerade. Risken att bli diskvalificerade. För Paulus var det att han inte skulle komma till korta när han predikar. Och vi vet hur lätt det är för en, synnerhet för en predikant, synnerhet någon som ses mycket, som hörs mycket, som undervisar från Guds ord, att bli diskvalificerad. En enda liten synd, liten sexuell synd, och allt det arbete du gjort, all den undervisning du har gjort, är som bortkastad. Din trovärdighet är borta.
Allting är förgäves. Så lätt är det att förstöra allt arbete man byggt upp. Så tänk på det, kristna. Undvik att komma till korta. Undvik att bli diskvalificerad. Så med detta åtanke ska vi lite fortsätta på det här sistnämnda. Risken att bli diskvalificerad. Vi ska se på exemplet från Israels folk och deras vandring i Egypten idag. Vers 1-5. Vi börjar med vers 1. När Paulus skriver: Bröder, jag vill att ni ska veta att alla våra fäder var under molnskyn och att alla gick genom havet. Så Paulus fortsätter alltså med det här ämnet, att bli diskvalificerad, eller risken att bli. Han vill att korintierna ska vara medvetna om det. Han skriver: jag vill att ni ska vara, att ni ska veta, att ni ska vara, att ni inte ska vara oinformerade. Det här är någonting som ni bör vara informerade om. Mycket annat kan ni vara oinformerade om, men inte detta. Var medvetna om detta. Och vilket är då detta exempel? Jo, israeliternas uttåg ur Egypten. Deras vandring i vildmarken. Alla våra fäder var under molnskyn och alla gick genom havet. Molnskyn är förstås det moln som rörde sig framför folket under dagen. Och som satte sig bakom dem då de var vid Röda havet och den egyptiska hären var på väg för att jaga ifatt dem. Och på det sättet kan man se att molnet var runt dem, det var ovanför dem, det fullständigt omslöt dem. Det var som att de var under molnet, det var framför dem, det var bakom dem. Guds närvaro var i molnet och han var runt omkring dem. De var under Guds närvaro och de hade en fördel av att ha Gud själv som omslöt dem. Gud höll dem i sina händer. Han ledde dem framåt, han skyddade dem bakåt. Det var som i en skyddad liten sfär. En liten ankdam kan man kalla det. Där var de i skydd av Gud. De hade en fördel av att vara Guds folk, hans utvalda folk. Hans representanter. Och sen det här andra, att det gick genom havet, det är förstås det här exemplet när de korsade Röda havet, när de hade kommit fram till ett hav och egyptiska hären var på jakt efter dem. Nu ska de jaga upp dem, de ska tvinga dem tillbaka till slaveri i Egypten och folket fick förstås panik. De såg bara det som låg bakom dem och såg hur egyptierna kom närmare och började klaga inför Gud och inför Mose. Men Gud satte sig bakom dem och var i mer än det, jo, han delade havet i två. Han lät dem gå på torr mark genom havet. Även denna fördel hade israeliterna av att vara Guds folk, att han mirakulöst gjorde sådana saker som inte ens vi ser i denna dag. Ingen av oss har väl gått igenom ett hav på torra land, skulle jag vilja påstå. Om inte man nu räknar med landhöjningen, men den är inte riktigt mirakulöst, det är nog en helt naturlig process. Men Gud lät Israels folk, sitt folk, ha denna fördel att gå genom ett hav där det har varit vatten alldeles för någon minut sedan. Där fiskar har simmat och vad annat som finns i havet. Allt sådant, mitt i allt var det en väg för dem. Mirakulöst så. Så mycket nåd och så mycket godhet visade Gud sitt folk. Han lät dem gå genom havet. Och när egyptierna kom och de försökte ta sig igenom, så då lät Gud havet sluta samman igen och det dränktes i havet. Så Gud visar speciell nåd mot sitt folk. Han visar välsignelse, speciell välsignelse. En extraordinär välsignelse till sitt folk. Och samma sak idag. Även i församlingen idag visar Gud speciell nåd, speciell välsignelse mot oss som tror. Mot oss som är i Guds församling. Mot alla som är i Guds församling, även de som inte tror. Om det är någon som är här idag som sitter och hör Guds ord. Guds ord förkunnas för honom och hela henne. Som får denna ofattbara fördel av att få ordet, inte bara upplöst utan förkunnat. Som får fördelen av en gemenskap med det heliga. Som får fördelen av att vara där var Gud har sitt folk.
På samma sätt är det idag. Många otroende, som det var ogudaktiga bland israeliterna, så finns det otroende församlingen också, som har en massa fördelar. På samma sätt som många följer i öknen, vi kommer att se det i slutet av den här predikan, men vi ska inte gå händelserna i förväg. Men på samma sätt som många föll, och många ogudaktiga gick under, så finns det många ogudaktiga i kristna församlingar idag, som hör Guds ord och som på det yttersta dagen, som tror sig ha varit goda människor, som har gjort det som Gud ville, ska visa sig vara jätter, ska visa sig vara ogräs, ska visa sig vara det som Gud kastar ut. Det ska visa sig vara diskvalificerade från Guds närhet, som det nu får ta del av, som ni nu får glädjen av, ska det inte längre få då. Så Paulus, som var en insatt rabbin och väldigt insatt i judendomen och kunde lagen, tar förstås exempel från lagen, och vi kan utgå från att han hade undervisat korintierna om det när han hade varit där under några år, visat dem exempel från Exodus, från uttåget i Egypten, om hur israeliterna fick alla godheter. Han visar nu korintierna, är ni som dessa israeliter som fick alla dessa fördelar, som får denna speciella nåd, är ni som dessa? Hur använder ni er frihet i Kristus? Hur bär ni Kristi namn i en ogudaktig kultur? Precis som vi bär Kristi namn i en stad, i ett land som åtminstone utåt sett påstår sig vara kristet, men som vi alla vet är ogudaktigt, fyllt av all slags synd, all slags världslighet. Bär vi Kristi namn på ett sätt som reflekterar Gud, som visar vilken godhet han har visat oss? Jesus säger i Matteus 7:20, och det här är dons favoritvers: alltså ska ni känna igen dem på dess frukt. Hur känner vi igen det onda arbetarna, det som inte tror, det som är mitt ibland oss men som inte vill bekänna Jesus som Herren? Jo, på deras frukt. Och hur känner vi igen de goda arbetarna, de som älskar Gud, de som gör hans arbete? Jo, på deras frukt. Hurdan frukt bär du denna dag? Och hurdan frukt ska det visa sig att du har burit när Jesus kommer tillbaka? Är den god eller är den dålig? Så låt oss fortsätta med det här exemplet. Jag går händelsen i förväg, märker, men vi ska se lite mera på israeliterna och deras exempel ännu. Alla blev det döpta i molnskyn och havet i gemenskap med Mose. Paulus fortsätter alltså ännu här med sin jämförelse, och han börjar använda kristet språkbruk om det judiska folket och den judiska historien. Han säger att det blev döpta, och det står en bild av det kristna dopet, att vi blir döpta i Kristi namn, eller i den treenige Gudens namn. Vi säger att vi sänks ner i vatten, vi blir omsluten på alla sidor av vatten. Inget stänkande eller gjutande vatten, utan helt nedsänkt i vatten, det är vad ordet betyder. Helt omsluten, helt nedsänkt. Vi är som fullkomligen omslutna av Gud, kan man säga det, eller av Kristus. Vi blir nedsänkta i Kristus. Han är framför oss, han är bakom oss, han är ovanför oss, under oss, överallt. Han har oss i sin hand, sin lilla skyddande sfär. På samma sätt är det i dopet, eller på samma sätt som israeliterna hade molnet runt omkring sig, framför sig, bakom sig, över sig, så har vi Kristus framför, bakom, över oss. Det kristna dopet är som en bild, eller ska vi säga, de israeliternas vandring i Egypten är som en bild av det kristna dopet. Hur mycket Gud vi har med oss, hur vi nedsänks i Gud, och hur vi har räddats från slaveri. Israeliterna blev räddade från slaveri i Egypten, undan fara, undan
hans slaveri och det arbete det tvingades utföra. Och vi har blivit räddade från ett annat slaveri, från syndens slaveri, från att leva under syndens härskap, heter det så. Syndens mästerskap, nej inte mästerskap. Synden som vår herre. Synden är vår gamla herre, vår onda herre, den som hade kontroll över våra lemmar, över våra begär, över allting sådant. Från allt detta har vi blivit befriade, frälsta. På samma sätt som israeliterna blev frälsta från sitt slaveri. Och det andra som nämns här är gemenskap med Mose. Det visar hur det hade en fördel av att vara Guds folk. Att vara kallade att följa Mose, Guds tjänare. Han som bokstavligen fick lagen. Lagen i form av två stentavlor. Hade Mose som sin lärare. Mose som sin ledare. Mose som gav dem lagen. Och vi har inte en Mose som ger oss lagen på samma sätt. Men vi har alla Guds ord i fysisk form. Vi kan läsa den. Vi blir undervisade från den av gudfruktiga ledare. Vi har alla fördelar. Alla som är här har dessa fördelar. Alla har, eller borde ha, tillgång till Guds ord. Och hör det. Hör det förkunnat. Det hade gemenskap med Mose. Men vi har gemenskap, inte bara med varandra, inte bara med han som predikar, utan vi har gemenskap med Jesus Kristus själv. Han har gett oss sig själv, sin ande. Hans ande bor i oss. Han är med oss, som jag nämnde i salmen idag. Han är med oss alla dagar. Hans ord är trofast. Han är i gemenskap med oss. Och det hade han, och det var en av poängerna som Paulus vill komma fram till här. Korinther, han är ju med er. Han är er herre. Han har gemenskap med er. Hur använder ni er gemenskap med Kristus? Er frihet i Kristus? Är det för att bygga upp er själva? Er stolthet? Er kunskap? Eller är det för att bygga upp andra människor? För att lyfta upp dem? För att i kärlek visa vad Kristus har gjort för oss och all den godhet som Gud har visat oss. Ger du detta vidare? Eller använder du all din frihet för att bygga upp dig själv? Korinther, vad gör ni med er frihet? Vad gör ni med er frihet? Han fortsätter, vers 3. Alla åt detsamma andliga mat och alla åt detsamma andliga dryck. Och det är förstås, han fortsätter att visa fler och fler fördelar som israeliterna hade. Och det här som det syftar på är förstås den mat de åt i öknen. Det manna de fick äta, det vaktlar som kom i oändligt stor skara och det vatten som de fick dricka i öknen. Men vi får inte glömma bort att Paulus använder ord som andlig mat här och andlig dryck. För visst anspelar han på fysisk mat och fysisk dryck, vilket var det som det fick i öknen. Men Paulus använder ord som andlig. Vad menar han med detta? Menar han med att den är andlig? Jo, att vi kan inte låta mig försöka tolka det, utan låt skriften tolka vad dessa ord betyder. Vi kan gå till Matteus 4, så kan vi se på vad Jesus sa åt frestaren i öknen, åt Satan själv, när han kom för att fresta honom, när han var hungrig. Vi kan läsa från vers 1 i Matteus 4, där det står så här. Sedan fördes Jesus av anden ut i öknen för att frestas av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till slut hungrig. Då kom frestaren fram och sa det till honom. Om du är Guds son så befall här stenarna att bli bröd. Jesus svarade, det står skrivet. Människan lever inte bara av bröd utan av varje ord som utgår från Guds mun. Jesus visar oss att det bröd som vi lever av är inte bara fysiskt bröd. Det är Guds ord. Det är ord som utgår från Guds mun.
Vi lever inte av bröd alena, även fast vi behöver fysiskt bröd också, utan av Gud själv, av hans närvaro, hans undervisning, hans ord. Jesus kunde förvisso utföra mirakel och skapa fysisk mat. Vi vet att han utfodrade de 5000 och de 4000 från mat som inte fanns. Först fanns den inte, och sen genom ett mirakel så skapade han maten som utfodrar alla människor. Men i dessa sammanhang handlar det inte om fysisk mat, utan om att Gud är i oss. Att Guds ande bor i oss. Att Gud själv undervisar oss. Och det här citatet som vi har här, som Jesus citerar från, det är från femte Mosebok. Så det handlar om det här exemplet från israeliternas vandring i öknen. Femte Mosebok 8 är det, om ni vill slå upp dit. Det är Moses som undervisar Israels folk, och han säger så här: alla de bud som jag idag ger dig ska ni vara noga med att följa, så att ni får leva och bli talrika och får komma in i och besitta det land som Herren med ed har lovat era fäder. Kom ihåg hur Herren din Gud i 40 år ledde dig hela vägen i öknen för att ödmjuka dig och pröva dig, och så lära känna vad som var i ditt hjärta, om du skulle hålla hans bud eller inte. Han ödmjukade dig och lät dig hungra, och han lät dig äta manna, något som varken du eller dina fäder kände till. Han ville lära dig att människan lever inte bara av bröd, utan av varje ord som utgår från Guds mun, från Herrens mun. Dina kläder blir inte utslitna och din fot svullnade inte under dessa 40 år. Du ska veta att i ditt hjärta att Herren din Gud fostrar dig så som en man fostrar sin son, och du ska hålla Herren din Guds bud så att du vandrar på hans vägar och fruktar honom. Människan lever inte bara av bröd, utan av varje ord som utgick från Herrens mun. Detta var det som Herren ville lära sitt folk. Han lät dem hungra och han lät dem törsta i öknen för att ödmjuka dem, för att visa dem att ni lever inte av er själva. Ni lever inte av ert arbete. Ni lever inte av vad ni genom att så i marken och skörda det som kommer upp producerar. Ni lever av mig, av mitt ord. Därför lät jag er hungra. Därför lät jag er törsta. Allt detta fysiska ätande och drickande är egentligen bara ett medel som Gud använder för att visa oss vad vi egentligen behöver. Gud själv. Israeliterna behövde bli ödmjukade, behövde hungra, de behövde törsta för att det skulle komma ihåg Gud. För att det skulle påminnas om vem de lever av, vem de förtröstar på. Att inte glömma Herren sin Gud. Så vandringen i öknen, som förstås var en helt, det är helt naturligt att du är utan mat och vatten i en öken. Det är det som ordet öken betyder. Där växer ingenting. Där finns ingen liv. Där är bara död, torrhet, stenar. Där är bristen på liv. Just där gav Gud dem det liv de behövde. Mat och dryck, men framförallt sig själv. Så detta är den andliga mat och den andliga dryck som Paulus talar om i första Korintierbrevet kapitel 10. Gemenskap med Gud. Undervisning från hans ord. En förtröstan på honom. Detta är andlig mat och detta är andlig dryck. Att ha gemenskap med Kristus Jesus själv. Och vi har samma gemenskap med Kristus idag. Ingen av oss behöver fara hem och bara utan mat eller dryck hemma. Vi har det så gott att vi har alltid mat på bordet. Eller oftast kan jag säga, har vi mat på bordet där hemma. Men det är inte det som det handlar om. Utan att ha gemenskap med Gud. Att vara i liv genom honom.
att leva genom Guds närvaro, hans ande, hans ord. Lever vi genom Guds ord? Eller lever vi genom våra gärningar, vad vi kan producera, vad vi kan orsaka själv? Vem lever vi av? Vad är det som upprätthåller oss? Är det vi själva eller är det Gud? Hur använder vi vår frihet? Vår frihet att jobba med våra händer och äta vårt eget bröd. Använder vi det för att se på vårt eget verk och klappa oss själva på axeln och vara nöjda med oss själva, eller förstår vi att det är från Gud? Allt det han ger oss är från Gud. Allt det goda. Allt det vi lever av. Vi behöver ha en sån förståelse. Jag vill att ni ska veta vad det som Paulus började med. Detta bör vi förstå. Vi lever av Gud. Av varje ord som utgår från Guds mun. Och ännu i vers 4. Det drack ur en andlig klippa som följde dem, och den klippan var Kristus. Om ni har läst den här historien om vandringen i öknen, så står det åtminstone på två ställen i andra Mosebok 17 och i fjärde Mosebok 20 om hur israeliterna var utan vatten och hur det törstade och det knotade och klagade inför Mose att vi behöver vatten. Varför har du lett oss ut hit i öknen för att dö av törst? Och det som Mose gjorde var att han gick till Herren, och Herren sa: ur denna klippa ska det flöda vatten. Så vid två tillfällen, i början och i slutet av vandringen, så ser vi samma sak hända. Samma mirakulösa sak, att vatten kommer ut ur en klippa och släcker deras törst. Och det här hade då blivit en form av tradition inom judendomen, att det såg som en klippa som följde dem genom hela öknen och gav dem vatten. Men Paulus säger att den här klippan var inte bara en fysisk klippa, även förstås, fast det var en fysisk klippa, utan framför allt var det en andlig klippa. Och den klippan är Kristus. Så vi ser att Kristus själv, Guds son, är närvarande i Gamla testamentet. Han är inte en produkt av Nya testamentet. Det är inte Paulus och Petrus och Johannes som har hittat på att Jesus är Guds son, utan Kristus är i Gamla testamentet. Han är en klippa som följde israeliterna, som gav dem allt det de behövde. Jesus själv är närvarande i Gamla testamentet. Det är hans folk. Israeliterna är Jesu folk, Kristi folk. Och de fick så mycket gott genom det. De fick sina behov försedda. Mat och vatten, skydd från onda folk som ville utrota dem. Ledning i öknen. Ja, de fick ett helt land utlovat. Ett land som flödade av mjölk och honung. Så mycket gott fick de. Så mycket gott är där var Kristus är. Där var hans folk är. Och det är vad egentligen hela den här texten handlar om. Hur mycket gott vi har. Hur mycket gott Guds folk har. Av Guds närhet, av hans välsignelse, av hans närhet. De fick dricka ur en andlig klippa som följde dem. De fick dricka av det eviga livet själv. Vi kommer ihåg exempel från Johannes 4 med kvinnan vid Jakobs brunn som kom dit och fick höra Jesus undervisa henne. Han säger att den som dricker av det här vattnet ska aldrig mer törsta. Och hon i sin kötsrätt förstår inte vad det handlar om. Vad är det för vatten som gör att du aldrig mer törstar? Herre, ge mig det vattnet! Men Jesus talar inte om fysiskt vatten. Jesus talar om sig själv. Om Guds ord, om det eviga ordet. Om evigt liv. Om du dricker av detta. Inte bara kvinnan vid Jakobs brunn. Om du som sitter här idag dricker av Jesus själv, av hans undervisning, av hans närhet och godhet, så ska strömmar av evigt liv flöda fram ur dig. Du ska bli som en som låter strömmen gå vidare till andra som behöver det. Jesus ger dig så mycket andligt vatten, så mycket godhet, så mycket välsignelse att det bara flödar över.
Det flödar över vidare till de som är runt dig. Det flödar över till din familj. Det flödar över till dina vänner, till dina kollegor, alla som är runt dig. Om du är i Kristus, om du tar vara på alla det, den nåd och den välsignelse som han ger dig. Låt det flöda vidare till evigt liv för det som hör dig. Låt det bli till en välsignelse för andra att du känner Herren, att du har Jesu ande själv inom dig. Låt Kristi frihet, den frihet vi har i Kristus, bli till uppbyggelse för andra. Inte bara för dig själv, så att du behåller allting som Gud ger för dig själv och tänker, oj vad bra jag är, Gud ser mot mig och hans ansikte lyser mot mig, men du ger ingenting vidare. Du stänger dig själv, du använder din frihet bara för dig själv. Hur nära är det inte att du ska hamna under domen? Och det ska visa sig att du inte var ett av Kristi får. Du är ett av dessa onda träd som bär dålig frukt. Som är bland ogräset i åkern som Jesus talar om. Himmelriket är som en åker där Gud har sått. Men så kommer fienden, Satan, och sår ogräs i den åkern. Är du bland ogräset eller är du bland vetet? Är du bland fåren eller bland getterna? Du vet själv bäst. Använder du all den frihet och den godhet som Gud har gett åt dig för att bygga upp dig själv? Eller för att bygga upp andra? För att förhärliga dig själv eller för att förhärliga andra? För att förhärliga Gud? Jag talar till er. Paulus talade till Korintien för detta var det som de behövde höra. De behövde få denna lära förkunnad för sig. För de använde den galet. De använde all den frihet de hade fått i Kristus galet. Vi har sett på exemplen i denna bok hur de hade splittringar kring sig. Vissa höll sig till Paulus, andra till Apollos. Detta får inte ske. Och det fanns det som levde med sin fars hustru bland dem. Otänkbara saker. Och det senaste vi läste var i kapitel 8 om hur de deltog i hedniska offerriter åt av sånt kött som var offrat åt avgudar. Och så orsakade det fall för svagare bröder. Korintierna behövde få höra detta. Behöver vi få höra det? Är det någonting vi har gjort? Är det någonting som är tydligt för oss här? Har vi inte fått en massa fördelar? Guds ord själv. Vi vet att i alla tider har inte funnits så här tillgängligt som det finns för oss idag. I alla språk, nästan alla språk och alla möjliga versioner har vi. Var och en av oss har en telefon som vi kan öppna upp. Vi kan fara på internet och kolla upp alla möjliga kommentarer och förklaringar på det ord som vi läser. Detta har inte alltid funnits. Vi har så mycket mer än vad tidigare generationer har. Vi har välsignats i överflödande mått. Hur använder vi våra välsignelser? Till att bygga upp oss själva, till att hålla teologiska slag där vi kämpar ner den som har fel åsikt i läran. Eller för att bygga upp, för att undervisa den, för att tillrättavisa den. För att visa att vem Gud är. Inte för att ha rätt. Hur använder vi vår frihet? Hur använder vi våra välsignelser, vår godhet? För Korintierna var det många som riskerade att bli diskvalificerade. Att komma till korta. Finns det så några bland oss? För sista versen, vers 5. De flesta av dem hade Gud inte behag till. Utan de föll och låg utspridda i öknen. Israeliterna var inte ett gott exempel. De flesta av dem är egentligen en underdrift. Den överväldigande majoriteten av dem fick aldrig komma in i Kanaans land. Av alla de som tågade ut ur Egyptens land var det bara två som kom in i Israel, eller i Kanaans land. Josua och Kaleb. Endast två. Till och med Mose och Aaron blev diskvalificerade för att komma in.
Inte så att de förlorar sin frälsning eller någonting sånt, men de förlorar den välsignelse som Gud hade utlovat åt Israels barn. Att ta det förlovade landet i besittning. Det enda Mose och Aaron gjorde var att vara upproriska mot Gud vid Meriba, Meribas klippa. Och då, det var tillräckligt för att de skulle bli diskvalificerade. Och många andra israeliter föll också, de allra flesta som sagt. De klagade, de knotade, de var aldrig nöjda med det som Gud gav. Allting var mycket bättre i Egypten. Gräset var grönare på andra sidan för dem. Allting var fel. De började följa av gudar. De gjorde sig en guldkalv. Minns du, Mose gick upp på berget för att vara med Gud, för att hämta ner lagen. Så kunde de inte vänta i 40 dagar. Utan de gjorde sig en guldkalv och började tillbe den. Och här är er Gud. Så snabba var det med att avfalla. Så snabba var det med att vara upproriska och otroende. Diskvalificera sig själva från att vara Guds folk. Det blev slagna av Gud. Det låg utspridda i öknen. Gud formligen kasta ut dem som skräp. Spridde ut dem i öknen till att föda de vilda fåglarna och vilda djuren. De diskvalificerar sig själva genom sin otro, genom sin upproriskhet. Så har vi ett tydligt varnande exempel för oss idag. Och jag menar inte bara att vi, bara ni som sitter här framför er, jag menar förstås alla kristna som hör denna text och som läser dessa ord, bör ta dem till sig och rannsaka sig själv, även jag själv förstås. Hur är det med vår ställning inför Gud? Hur använder vi vår frihet? Hur använder vi våra välsignelser? Allt det goda Gud har gett oss. Gemenskapen i församlingen. Tänk att ha en församling. En gemenskap med bröder och systrar som tror samma sak som oss. Igår i bibelstudiet så talade vi om. Tänk vad fantastiskt att vara i en gemenskap där alla tror samma sak som dig. Det är nästan ofattbart i det här landet att det finns människor som tror på Bibeln. En sådan gemenskap har vi här. Om en liten så har vi en gemenskap. Hur använder vi denna fördel? Och ordet som vi har, som jag har talat om flera gånger. Om undervisningen från den. När jag blev kristen, när jag blev omvänd, så hade jag ingenting annat än den lutherska kyrkan att gå till. Och alla som har varit där vet hur den undervisning man får där. Inte trofast. Inte gudfruktig. Men vi har fått sådana som kan undervisa. Som ivrar för Guds ord. Som spenderar tid med att sitta ner och studera och lära sig. Och om möjligt plocka ut det som Gud har sagt i sitt ord för att undervisa sitt folk. Hur använder vi denna fördel? Hur använder vi all denna undervisning som vi har fått under många år här? För att bygga upp oss själva, för att vinna teologiska krig. Vara kalvinisten som vet allting. Eller Guds ödmjuka tjänare som för vidare Guds ord, Guds välsignelse till det som behöver höra det. Hur använder vi vår frihet? Är vi som israeliterna som klagar och knotar över allt det besvärliga som sker i vårt liv? Allt som verkar gå emot oss. Åh Gud, varför är människor så ogudaktiga? Åh Gud, varför händer detta mig? Varför lider jag så mycket Gud? Tänk på att Kristus har lidit före dig. Att han gick frivilligt upp till Golgata kors före dig. Att han varken klagade eller knotade. Och inte vände sig bort från den uppgift som Gud hade satt framför honom. Att bära alla våra synder. Att ta Guds vredestraff på sig. Inte ett ord kom ur hans mun, säger profeten Jesaja. Inte ett ord. Som ett lamm som förs bort till slakt öppnade han inte sin mun. Han var villig. Är vi villiga att lida tillsammans med Kristus? Är vi villiga att gå den väg som han först har gått?
Hur använder vi vår frihet? Låt oss rannsaka oss själva denna söndag. Inför Gud, inför hans ord. Han har gett oss det för vår uppbyggelse. För att vi ska bli mer lik vår Herre Jesus. Använd då det tillfälle ni har, så länge ni lever, så länge ni har livsande och kan höra med era öron och läsa med era ögon. Också det är gåvor från Gud. Använd det tillfällena för att bli mer lik Kristus. För att ge av det som ni har fått. Låt välsignelserna flöda vidare. Låt den dryck som Jesus har givit er, den andliga dryck, flöda över. Och låta den flöda vidare åt andra. Amen. Låt oss sluta där. Kära himmelske far, tackar dig för dina tillrättavisningar denna söndag. Att du talar till oss även när vi är ogudaktiga, även när vi är syndiga och vi inte lyder dig, Herre. Vi vet att vi är tröga att förstå, tröga att göra det som du befaller oss, Herre. O, förlåt oss. Fader, jag ber för var och en av oss att detta ord ska tala till oss rakt in i hjärtat. Att vi ska förstå vem du är och vad vi är kallade till. Att låta det som vi har fått gå vidare till dem som behöver höra det, Herre. Åh Gud, jag vet hur mycket stolthet det finns i mitt hjärta. Stolthet att inte berätta åt dem som är ogudaktiga. Som inte förtjänar att höra dig, Herre. Åh Herre, förlåt mig. Förlåt mig att jag har en sådan stolthet i mitt hjärta. Åh Gud, låt oss istället tillsammans med alla dina heliga, tillsammans med Paulus, alla apostlarna, förkunna av det goda som vi har fått. Så att vi, när vi står inför dig på domens dag, på den dag då Kristus kommer tillbaka, Herre, så ska vi höra de orden. Du trogne och gode tjänare. Du trogne och gode tjänare. Åh Gud, vi längtar att få höra dessa ord. Herre, hjälp oss. Åh Fader, om det är någon som är här denna söndag som känner sig övertygad i sitt hjärta att han är en syndare eller hon är en syndare och behöver komma till Kristus, Herre, låt den människan finna frid i Kristus Jesus, finna frid från sina synder hos honom som är hela världens frälsare, alla de som tror på honom. Åh Gud, låt dem se att Kristus har redan tagit på sig det fulla straffet, hela vredesdomen som är din Gud över all orättfärdighet. Åh Gud, låt dem vända sig till honom som kan frälsa dem. Till Kristus Jesus. Herre, var dem nådig, så som du visat oss nåd. Vi ber i vår Herres och vår frälsares Jesu Kristi namn. Amen.